Hallå kompisar, välkomna tillbaka till YouTube-kanalen. Jason Wu då är ju ett märke som vi ska testa idag. Det här är ett relativt nytt varumärke, i alla fall till den svenska marknaden. Det grundades 2021 av då Jason Wu, som egentligen är fashion designer, tillsammans med Tony K, som då är en av grundarna till NYX Cosmetics. Och jag älskar NYX, ni älskar NYX. Jag har så här testat lite små grejer, men idag ska vi göra nästan ett helt full face. Det enda som jag saknar är en bronzer och en concealer, och jag vet inte om de har det. Men allt annat kommer vara Jason Wu. Vi har liksom deras, jag tror att den här är ganska ny. Det här är en tinted moisturizer, fast det är en tinted moisturizer meets CC cream. Vi har ett puder. Vi har en fräkna produkt. Vi kan fräkna med den här. Vi har lite brynprodukter. Vi har den här jättefina ögonskuggspaletten. Lite läppprodukter. Jag tänkte att vi skulle använda läppprodukterna som rouge också, för vi är inget rouge här idag. Vet ni, jag ser fram emot att bara sitta här, sminka mig, ha lite chill med er idag. Hoppas att ni uppskattar det. Vi kör. G-L-O and the G-L-E. Är det någon annan som hänger på TikTok och bara hör "Bitch, I'm from Memphis, what you know about me?" Vi kommer börja med den här. Det här är deras Hydrating and Nourishing Primer Oil. Och nej, ska allting idag vara jätteinstängt. Så här ser den ut då. Som sagt, det här är deras då Hydrating and Nourishing Oil Primer. Såna här gäller det ju då att jobba in. Alltså den känns ju liksom som en helt vanlig olja på huden. Inte så. Alltså, gud, den känns som en helt vanlig sån här, typ, vad heter det? Inte argan oil, utan typ, det är en vanlig rapsolja. Sunflower seed oil är väl rapsolja. Sen är det också grape seed oil. Och sen så är det lite silikoner, lite mandelolja. Ja, lite blandade grejer. Okej. Det känns bra på huden, det känns verkligen som en olja, men som jag sa, låt den verkligen sjunka in innan ni går in med basen. Ska vi börja med ögonskuggan? Ja, det ska vi. Jag ska bara prima mina ögonlock. Jag har lagt primer nu, men vi ska inte alls lägga ögonskuggan, utan vi ska ha brynen först. Där har vi fått två produkter. Vi har fått en Thick and Fluffy Volumizing Brow Gel, och sen så har vi fått en Brow Mascara. Vad är det för skillnad då liksom? Det här är alltså Thick and Fluffy Brow Gel. Det är ju en färgad bryngel. Och sen så har vi medium i brow mascara. Fattar liksom inte skillnaden mellan produkterna. Men jag är lite mer sugen på den här brow mascaran. Men en otroligt intressant borste här, för att jag vet inte om ni ser, men den här sidan då som är på det här hållet, här. Den är ganska lång liksom. Och jag testar väl att dra igenom den. Okej, nej. Det här är inte min typ av produkt. Det hamnar liksom överallt. Det går inte för mig. Okej, vi testar den här, och den här kanske är lite lättare. Och jag försöker ju liksom ha en liten rehab från produkter som gör att mina bryn sticker rakt upp och helt fastklistrade på ansiktet. Alltså typ, ni fattar, det här brow lift looken försöker jag ha en rehab från. För att allting känns som att det blir, som att det inte syns jämfört med det. Men så är det ju inte. Det här är ju faktiskt en väldigt naturlig och snygg look, givet att brynen stannar på plats. Vi går över till ögonskuggan. Alltså det känns lite billigt. Jag har ingen koll på prisklassen nu. Men för paketeringen känns lite så. Alltså inte billiga. De känns som NYX. Men det känns som att man försöker liksom, det går inte riktigt ihop med själva brandingen. För brandingen är som att den försöker se lyxig ut. Eller är det kanske bara jag? Alltså det här slika, och du vet, mycket man ser igenom till produkten, och det är beige och det är väldigt så cleant. Så det känns som att brandingen försöker ge en lyxkänsla, men produktpaketeringen är, den är inte billig. Den är som NYX typ, alltså typ en så. Men ni fattar vad ni, hoppas att ni förstår vad jag menar. Det spelar ingen roll, för att jag bryr mig bara om produkten är bra eller inte. Så jag kommer att hitta Fluffer Brush. Jag vet inte om ni märker det, ni kan inte märka det, men jag har gått till att vara vuxen, för jag sitter inte längre på golvet. I och för sig var det väldigt konstigt för första början att sitta på golvet, men jag bara får problem med mina höfter, för jag sitter och filmar i skräddarställning. Alltså, idiot. I alla fall, det här är alltså deras F4 Flora Sedona Palette. Och jag kommer gå in med, den är jättefin by the way, jag älskar den 4-pan-paletten. Jag kommer gå in med, ja, men den transition-tjejen här uppe. Jag droppar borsten i, och den känns väldigt pigmenterad.
Det gillar jag. Det här är ju då, alla fyra skuggorna är ju matta. Så det är ju en väldigt så basic palett. Jag måste säga att den här blandades ut otroligt enkelt. Den här övergångsskuggan. Jag går in i den ljusaste. Och lägger bara under brynet här och blandar ut lite. Det var ju väldigt lätt. Oj, den var jättefin faktiskt. Alltså på riktigt. Inte den mest pigmenterade jag sett. And that's not a bad thing. Jag tycker snarare typ att så här lite halvlyxiga skuggor som typ Makeup by Mario-paletterna, att de är inte alltid jättepigmenterade, utan de har någon sorts liksom mediumpigmentering som är väldigt lätt att jobba med. Jag går in i den här mörkbruna, min favoritborste från Gloss Golds. Det här är deras M06. Och går in med den mörkbruna och liksom fördjupa lite här. Oj då. Jag måste säga att I like the look of this, alltså. Jag tycker att det här ögat blev jättefint, eller är det bara jag? Alltså förlåt, men jag vet inte om jag någonsin har lyckats så här bra med en blend. Glenn, alltså den här paletten har ju, det är liksom, for your everyday use är ju det här skuggorna du behöver. Nu har vi inga ögonprodukter kvar, så jag kommer göra min concealer, dra på lite mascara och sen kör vi bas. Ollan har sjunkit in och jag känner att huden är väldigt, väldigt mjuk på ett himla bra sätt. Så jag är redo för den här Tinted Moisturizern. Jag har ingen aning om det här är rätt färg eller, jag har fått färgen 4. 04. Infused with vitamin B3 to reduce redness, vitamin E to hydrate and soothe skin. Sounds good to me. Som sagt, väldigt så clean packaging liksom. Oj, jag ser väldigt glowy ut hörni. Vi tar min hourglass borste och jobbar in den i huden lite då. That is glow, this glow. Det är en ganska så låg täckning skulle jag gissa på. Där har vi ett tunt lager. Den känns väldigt glowy. Den känns verkligen som en Tinted Moisturizer. Den blev väl extra glowy med, vad heter det, oljan under. Men vi tar ett lager till och ser om vi kan jobba upp någon sorts täckning. För jag har ändå applicerat den med en borste. Och då får man ju som mest täckning liksom. Ja, lite kunde man bygga upp det. Men jag skulle säga låg till medium täckning. Vilket ju en färgad dagkräm ska vara. Gud, den känns verkligen mer som en kräm liksom. Som jämnar ut lite. Alltså en Tinted Moisturizer. Som den ju säger att det där. Dra på lite mer i näsvingarna och se om den lägger sig konstigt eller så. Nej. Den sitter jättefint. Jättefin produkt. Alltså gillar verkligen. Bra färgmatch också. Ja, väldigt positivt överraskad måste jag säga. Tycker ändå att jag kunde bygga upp den faktiskt till lite mer täckning nu. Jag drar på lite Makeup by Mario bronzer som att vi inte fick någon bronzer. Sen så ska vi faktiskt använda det flytande läppstiftet som rouge. Så, vi har ett väldigt rosa flytande läppstift här. Det här är i färgen Pink Nude. Och det ser ut sådant här. Och jag tänker bara att vi ska... Jag målar på lite på handen. Sen tar jag min rouge-borste. Och sen så bara jobbar vi in den. Och det såg ju himla fint ut. Hörrni, hur fint var inte det här som rouge då? Okej. Snyggt. Nu ska vi pudra. Och jag kommer inte ihåg. Jag kan ha testat det här pudret någon gång. Det här är deras Ready Set Matte Setting Powder. Men den här har jag nog testat för den här ser väldigt, väldigt öppnad ut. Jag drar ner lite i... Vad heter det? I locket. Och så gör jag alltid så här. Inte så dock. Så brukar jag generellt inte göra. Men jag bara... Tjuff. Jobbar in det i borsten. Och sen går jag in där man tenderar då att se lite glansig och fet ut. Så i mitten av pannan. Fint. Syns inte på huden. Lite över näsbryggan. Och på sidan här och så. Ja, det blir jättefint. Alltså jättefin övergång mellan matt och liksom glans i pannan. Godkänt. Gillar pudret. Jag tror som sagt att jag testat det en gång innan. Och jag tror att jag gillade det då också. För det ligger även kvar i
i min, alltså bland mitt smink. Så att jag har ju uppenbarligen uppskattat det på något sätt liksom. Det gillar jag jättemycket. Okej hörni, innan vi går vidare med läpp så ska vi alltså testa den här fräkneprodukten. Det här är alltså deras Faux Freckle Jason the Freckled Boy. Det känns som att det kommer passa väldigt bra med vår look idag. Det är en sån här liten typ, ja, liten brow produkt skulle jag på säga. Men nästan, men så när man öppnar den så ser den alltså ut så här. Och jag har faktiskt aldrig använt en sån här produkt innan. Det här ska bli lite spännande. Jag tänker att den funkar likadant som jag brukar göra mina fräknar med losskottsprodukterna. Jajamän. Ja, väldigt naturligt hörni. Det kommer lite närmare kanske. Man kan inte dutta ut dem lika mycket ska jag säga. För att då försvinner de helt på mig. Där vill vi ha en, för vi har en liten finne. Utan, de här får man nog bara göra en gång på mig. Oj, då var stora de blev. Tycker typ inte att den här borsten var så lätt att... Alltså, det känns som att formulan är lite för flytande liksom. För jag smetar lite ut fräknarna när jag försöker applicera, eller när jag försöker liksom plocka upp dem. Förstår du vad jag menar? Hur står det att man ska göra då? Ja, men det är så som jag gör. Vi fortsätter. Jag tror liksom ändå att resultatet kommer bli väldigt fint. Jo, men det blev det. Det blev faktiskt väldigt fint. Det känns som att den kanske är lite så här stainig produkt. Förstår ni vad jag menar? Att den typ lämnar lite fläckar. Och det är ganska bra då när man gör fräknar. För att man vill att de ska hålla länge liksom. Jag ska göra en läpp. Det här är deras läpppenna i Pink Nude. Den är väldigt rosa. Oj, den var mer rosa än jag trodde att den skulle ha. Väldigt mjuk dock. Otrolig färg. Jag känner mig lite som en Barbie idag. Jag har ju rosa på mig, men det är inte riktigt samma rosa. Sen har jag två läppglans. Jag har en lite varmare tror jag. I färgen 03. Good Gloss. Sen har jag lite kallare i färgen 05. Och jag tror att det är den jag kommer använda. Så nu ska vi se att ni ser. Det här är färgen 05, det här är färgen 03. Jag kommer använda mig av 05. Så ett läppglans helt enkelt. Passar inte heller riktigt till kanske det här läpppennan. Men gud, med ganska mycket färg. Undrar om man ska ta bort läpppennan. Jag tycker att den var lite för rosa. Och jag tror att det här läppglanset kan funka till resten lite mer i sig självt. Låt oss testa bara med läppglanset då. Ah, gud vilken fin färg. Oh my god, det här passade väldigt bra till min tröja och resten av min look. Oj, verkligen högpigmenterat läppglans. Det här gillar jag. Det här var otroligt bekvämt. Nästan lite så halvoljigt fast på ett väldigt bra sätt. Ganska tjockt liksom. Om man kunde verkligen bygga upp pigmentet. Åh, det här. Det här var min grej. Det här. 10 av 10. Ja, hörni. Jag känner mig riktigt snygg. Så, vi börjar. Oljan, fin. Kanske ingenting märkvärdigt. Så jag skulle säga så här. Åh, det här är så unikt så ni måste köpa den här. Det var som en ganska vanlig så ansiktsolja. Sen gjorde vi bryn. Inte min typ av produkt. Alltså, det började kanske inte jättebra idag. Jag tror att andra kommer gilla... Speciellt det här lite mer fluffiga. Alltså brynmaskaran försöker jag mig inte riktigt på faktiskt tyvärr. Men just den här fibergelen så tror jag att den kommer nog många gilla. Om man, som sagt, ni ser ju hur fluffiga mina bryn blir. Så jag tror att många kommer gilla den här. Den var väldigt fin. Och ni ser att brynen står fortfarande upp. Så även mina väldigt bångstyriga bryn funkar den på. Så att även om det inte är min typ av produkt så är det en produkt som gör det den säger att den ska göra. Och det finns ju de som tycker om den typen av produkt. Ögonskuggorna. Jättefina. Alltså så lätt jobbade, mer pigmenterade. Jag vet inte om jag någonsin haft en så bra utblandad ögonskugga som jag har idag. Alltså jag måste säga att det är... Så ser ni. Wow. Sen körde vi mascara och concealer. Det tillhörde ju inte då Jason Wu. Utan sen körde vi då Tinted Moisturizer. Jag måste säga att jag gillar den väldigt mycket. Den är otroligt naturlig på huden.
Jättefin. Och väldigt bra färgmatch måste jag säga också. Sen körde jag bronzer från Mario. Sen körde vi flytande läppstiftet som rouge. Funkar skitbra, jättefint. Och sen pudret, också jättefint. Alltså basprodukterna måste jag säga är otroliga. Och fräknarprodukten också. Den ser väldigt naturlig ut. Och sen det här läpp. Läpppennan kanske inte var min färg, men jag gillade formulan väldigt, väldigt mycket. Och det här läppglanset, jag ser så mycket fram emot att testa den här lite varmare i färgen. Är det 03? Den är lite mer liksom peachy. Jag tror att jag kommer tycka om de här. Alltså jag tror att jag kommer tycka om de här så mycket. Så det var mina tankar, hörni. Inför dagens test. Jag gillar allting jättemycket förutom... Det var ingenting jag ogillade. Jo, brynmaskaren gillade jag väl kanske inte då. Men allting tyckte jag verkligen om. Annars, alltså verkligen. Wow! Bra jobbat, Jason. Wow. Vi ses nästa måndag.